Alla vill ha hund och alla jobbar och alla vill åka på semester. Ja, förutsättningarna är mumma för hunddagisföreståndarna. Annika Törnpersson har drivit sitt dagis i 12 år och efterfrågan har bara ökat. Idag har hon ett halvårs väntetid för dagisplats och rastar 14 hundar 2 gånger om dagen. Ja, det är mer än heltid. Jag skulle behövt någon anställd, men det kostar. Så det har jag inte nu, nej. Bara i Kullabygden finns minst 4 hunddagis och ett till är på gång att starta. För det ska det ha tillstånd från länsstyrelsen. Men det är ändå viktigt att hundägarna ställer vissa krav. Jag tycker man ska ta reda på dels att man ser att det ser trevligt och rent och fräscht ut. Och att hundarna får lov att vara ute, inte bara inomhus. Och framförallt att den personal, de som håller på med det här, har utbildning. Vilka är de bästa stunderna? Det är egentligen när man har rastat alla och alla är nöjda och ligger inne och snusar i sina boxar. Då känner man, nu har jag gett dem vad jag liksom kan. Så då känns det bra.